Hej, varmt välkommen till TV-arken och ett samtalsprogram med pastor Gunnar Berling. Välkommen Gunnar. Tack. Vi har haft lite sommaruppehåll här, det kanske inte tittarna märker av, för vi vet inte riktigt när programmen sänds. Men vi har haft ett litet sommaruppehåll och nu ska vi sätta igång här igen och det ser vi fram emot. Så det, tittarna har klarat sig, men vi har lidit. Vi lider, ja. Vi älskar att göra de här programmen. Ja, vi hoppas att tittarna uppskattar dem. Men då vi sa det här före programmet så får vi veta. Ja. Och människor berättar vad programmen betyder. Ja. Och annars, det är klart att det är trevligt att sitta och prata så här. Men meningen är att de ska spridas. Ja, och att det. De ska väcka tro i människors hjärtan. Ja. Och idag så ska vi tala just om det här. Att ha tro på Guds underbara löften och Guds godhet. Ja, det är alltid det mest gripande tycker jag som finns. Är ju att hur generös Herren är med att ge oss löften. För alla livets olika omständigheter och situationer. Så vad helst man liksom hamnar och är så att säga. Så har Herren förberett den situationen genom att ge löften. Som bereder en utväg. Och en lösning och ger kraft och ger tröst och uppmuntran. Allt det här som man behöver i det läget. Mm. För att liksom veta liksom att han aldrig överger den, han aldrig sviker den. Mm. Och jag är så ofantligt tacksam över det. Jag vet inte riktigt hur jag ska uttrycka det. Men alltså, det blir så där som det är starten på den här saltarsalmen som vi ska tala om idag lite grann. Alltså att lova Herren min själ och allt det mig är hans heliga namn. Det är som att det behövs allt, hela jag, allt av mig liksom, som behöver vara med för att lova Herren och tacka honom för hans godhet. Mm. Vi ska kasta oss in i Saltaren 103. Ja. Du avslöjade inte vilken saltarsalm. Så sa jag inte det. Jag bara tänkte det numret. Ja, precis. Men jag visste det. Var det. Ja. Och den är ju väldigt välkänd och oerhört älskad av oss troende. Vi och andra människor som läser den här tycker ju liksom att den är som utandas en ljuvlighet och en omsorg som är stor. Det är en saltarsalm som är skriven av David. Och den lyder alltså då som vi sa, lova Herren min själ. Ja, hela mitt inre ska prisa hans heliga namn. Då. Lova Herren min själ och glöm inte alla hans välgärningar. Han som förlåter dig alla dina synder och botar alla dina sjukdomar. Han som återlöser ditt liv från förgängelsen och kröner dig med nåd och barmhärtighet. Han som mättar sitt begär med ditt begär med sitt goda så att du blir ung på nytt så som en örn. Det är liksom det första liksom är liksom en enda mening liksom det här från tvåan och liksom ner till och med fem. Det här är alltså ska tala om varför har vi anledning att lova och prisa Herren. Och om det är så att livet ser ut som någonting helt annat, alltså att vi kan säga att vi kan inte liksom hitta liksom någonting riktigt att prisa och lova Herren för, så i vårt liv, utan vår livssituation ser det ut som vi är upptagen med allting som inte är som vi önskar och som är svårigheter och lidanden och hinder och allt vad det är för någonting, så står det här att oavsett egentligen det så är vi uppmanade att lova Herren från vårt innersta och med hela vår varelse ska hans namn lovas, därför att han är alltid värdig alldeles oavsett just situationen som du befinner dig i just nu. Och det där tycker jag liksom är någonting som jag vill träna på liksom hela livet, liksom det här att, det, alltså, att minnas det, alltså han är alltid värd att lova och prisa, och när jag gör det så blir jag fri. Och, fri på insidan? Jag blir fri från omständigheternas makt. Mm. Inte alltid fri ifrån själva omständigheterna, men makten som kommer. Makten är det som på något sätt först under alla omständigheter liksom blir bruten. För när de svåra omständigheter finns där så är det som att de tar tag i mig och drar hela min uppmärksamhet till sig. Och där ska jag liksom på något sätt inte...
titta på dem och inte veta att det finns någon utväg, ingen lösning, ingen möjlighet och alltihop och allt. Hela situationen bara ska ha rätt att liksom ockupera mig med sin dåliga information. Och så oavsett om det nu är dålig, en dålig situation, så är det inte det som jag ger tillåtelse att ta min uppmärksamhet. Och det är det där som är utmaningen. Och då för att jag ska kunna få uppmärksamheten riktad någon annanstans, så måste jag lyssna på någon annan röst. Mm. Men hur, om man nu känner också att, eller det, man tycker att läget är så, jag måste faktiskt ta itu med de här omständigheterna också. Ja. Går det att kombinera med att inte bry sig om omständigheterna och ändå jobba med omständigheterna? Ja, det tycker jag absolut. Alltså det, jag menar, det är egentligen det som är förutsättningen. Annars så blir jag handlingsförlamad på något vis. Alltså omständigheterna vill liksom punktera mig. När de är dåliga så ska de punktera mig och de ska ockupera mig. Och jag kan inte tänka fria tankar. Jag har inte lov. Omständigheterna är som en svartsjuk liksom, människa som inte ger en lov att ha någon inriktning på någonting annat än just den. Mm. Så att den kräver liksom total liksom uppmärksamhet. Och gör den det så blir jag förlamad och kommer inte till skott med någonting. Men om jag löses från det där, makten är det där, och istället både lyssnar och tittar på det som Gud säger i sitt ord, så blir jag liksom fri att kunna göra någonting åt situationen. Så det handlar ju egentligen inte om att bara sticka huvudet i sanden och så struntar man i alltihopa. Man låtsas inte om. Nej, det gör inte det. Men det tar ett tag. Man måste träna på det där så att inte det blir liksom läget. Va, så att säga. Ibland kan man höra det att både man själv och andra kommer liksom i en fas i det här bekännandet av hur det egentligen är, som är mer ett försök att intala sig att det är inte alls så dåligt som det ser ut. Och så där. Och man bekänner sig till någonting som man inte riktigt känner, man har inte riktigt täckning för det, därför att man har inte hört färdigt på vad Herren säger. Mm. Så att det där är inte det bara första liksom lite, en liten hurtig bekännelse som man klämmer ur sig som löser saken, utan det är det här att du umgås med Guds tankar så att du börjar tacka honom för hans tankar och hans planer, hans vilja och hans gärningar och hur de ska segra och komma åt ditt liv och liksom ta över ifrån de här omständigheterna som du ser i det yttre, så är det som att du liksom intar det här landet och så blir du fri. Och så jag känner att det ibland så tänker jag så här, och jag vet att folk ibland säger till mig liksom, så bryr du inte om hur det är liksom, vad är det med det liksom, bryr du inte om det? Jo då, det gör jag det. Men om jag ska vara riktigt ärlig så bryr jag mig mer om Gud och vad han säger än hur det liksom är rent omständighetsmässigt. Och då tar jag liksom fasta på det här och börjar prisa Herren. Och när jag får liksom mer med mig själv i hela det här med lovprisningen, då är jag fri att kunna ta emot den kraften som behövs för att kunna förändra omständigheterna. Okej, okay, ja, så att det ska leda fram till det. Ja, det leder fram till det. Alltså det är som att det är inte så att det är liksom att jag gör det bara för det, alltså, utan det blir som en frukt som kommer utav det där. Så att jag behöver, alltså är jag ovan så behöver jag på något sätt tid och uppmärksamhet att träna in ett nytt slags mönster i mitt liv. Ett sätt att bete mig under livets alla olika omständigheter. Alltså vi kan tacka Gud under livets alla omständigheter. Det kan man säga. Men sen då att göra det då, det gör ju det att om du börjar att tacka Gud för när du har goda omständigheter, att du inte glömmer bort att tacka Gud då, så får du träna upp det liksom utan motstånd om vi säger så. Men så småningom så ska du komma att kunna dra med dig den där att tacka Gud in i omständigheter som är svåra också. Inte för dem, men du tackar fortfarande honom. För han har berett en utväg och han är god. Och han är värd att prisa och lova jämt. Mm. Så att jag känner liksom att jag kan
efterhand lära mig någonting som handlar om en livsstil och en uppmärksamhet som jag har valt. Inte som kommer bara ta, så jag blir berövad min rätt att liksom välja vad jag ska uppmärksamma. Mm. Men börjar det i skallen eller börjar det i hjärtat eller både och? Ja, jag tror att det liksom på ett sätt börjar det väl viljan, så att säga, börjar väl från någonstans i hjärtat att jag egentligen vill det. Alltså, att jag vill det Gud vill. Jag vill det som Gud vill. Men sen hamnar jag nog i skallen, alltså när jag ska sätta igång med det, för att säga, och försöka tränga igenom det, liksom, den oerhörda liksom, ska jag säga, mur som av anspråk som liksom finns ifrån omständigheterna och lidandet eller svårigheten eller misslyckandet eller skammen eller vad det är som har kommit liksom genom mitt liv eller in i mitt liv eller i möte med andra människor eller vad helst det kan vara för någonting som är orsaken. Att tränga sig igenom det där, det är ju liksom någonting utav en seger som man ska vinna, och man kommer in i en strid. Mm. Och den striden strider man med Guds ord och löften som är på en sida liksom, för att man ska hitta vägen ut. För du sa de här orden, dels att man blir punkterad och så luften går ur, men du sa också det här att bli ockuperad. Ja. Och det kan man ju känna av i just tankarna, i sinnet, att man blir ockuperad, upptagen med, och att det sitter väldigt mycket i skallen. Ja, jag brukar ju ibland säga, folk tänker, de känner inte igen det här. Ja, vad tänker du på när du ensam sätter dig ner i en stol? Mm. Och inte har någonting för dig. Vad är det då du tänker på? Och då tänker man på, har man problem då, så det är det ju ofta de man tänker på. Mm. Så att det är så, och det är klart att är man då en lite tränad kristen, så kommer man oftare och oftare tänka på Herren och börja prisa honom. När man nu får liksom en stund och man liksom inte har några andra uppgifter så där, så kan man prisa Gud. Alltså, och jag använder mig av saltarsalmer oftast liksom när jag prisar Gud. För då, det som finns, hjälp ja, för det är att komma som igång. Man kan olika bitar av saltarsalmer och sådär. Så jag tar dem också. Mm. Och det här är ju liksom en sån här fantastisk liksom sak som att lova Herren min själ och glöm inte alla hans välgörningar. Så då kan jag, när jag då liksom har kommit dit hen och sagt den där saken, då kommer jag på liksom att alla hans välgörningar, liksom tacksamheten för allt det underbara och goda som finns i livet som jag har fått del av och mött och alltihopa det här. Så att jag får liksom, ibland får jag, kan det kännas som att jag får gräva fram det. Men ofta så bara flödar det in liksom, och då blir det en tacksägelse som jag behöver komma in i. Och då blir det ju liksom en verklig vila och en uppfräschning istället för att jag bara sitter där och hänger liksom och hoppas att min kropp inte ska känna sig som domnad. Nej, men det är ju verkligen det här som du sa med att det kan bli kramp eller prestation och att man liksom ska pumpa upp den här tron och det blir en ansträngning bara det när tro egentligen ska vara en vila. Och jag tänker ofta så, eller det kan ju vara så här att man säger att på tal om att sticka huvudet i sanden, att man går och snorar och är förkyld, men så går man och säger mer att jag är inte sjuk, jag är inte sjuk, jag är inte sjuk. Men Gud säger ju att han använder inte de orden, utan han tar ju den goda delen att du är helad. Ja. Men ibland så väljer vi att säga inte, eller jag är inte där, jag ska inte dö, jag ska istället för att säga att jag ska leva. Ja. Vi förstår ibland inte riktigt hur vi ska gå tillväga då inledningsvis. Eller om vi har liksom låtit vissa såna här bitar ligga i träda i vårt liv. Så kan det liksom, det sjunker undan. Man kanske inte är så trängd under en period så man liksom låter det vara.
Men det här med, och det är viktigt då att lära av från den här texten, som bara det att lova Herren, alltså, det är inte någonting som ska motiveras av att man antingen har det väldigt bra eller att man är desperat och har det väldigt dåligt och därför försöker man lova Herren så mycket som möjligt för att komma ut ur det. Utan att lova Herren har alltid med honom att göra. Så att oavsett hur det är för mig, om det är bra eller dåligt så att säga, så är det han som är värd att lova. Och det är det som är min utmaning, att göra det. Men så när jag kommer in här på den här andra delen så står det att glöm inte alla hans välgärningar. Här får man liksom en liten krycka, kan vi säga, som hjälper en på vägen till att prisa och lova honom. Alltså, även om jag just nu inte alls känner för liksom att prisa och lova honom eller tacka honom, för jag tycker det är, hela situationen är liksom är någonting som jag absolut inte vill ha, så kommer det, så säger han då att men titta tillbaka lite grann vad han har gjort för dig då, och så börjar du tacka där och då får du liksom en liten hjälp så där, och så småningom så börjar du kunna liksom tacka Gud för den han är, och det är liksom man gör saker och ting enkelt. Alltså det, på ett sätt så skulle folk säga att det är svårt. Vad ska man tacka Gud för då, liksom, för att välja vad han är? Och så här. Tack att du är god och tack att du är kärleksfull. Och tack att du är så här. Men så småningom så sinar man där. Då. Men han vill att du ska hitta den här enkla saken. Att lyfta blicken så mycket så att du liksom blir lite upptagen med honom. Och glömmer det själv lite. Alltså det kan ske under i ens liv då. Och då blir man liksom på något sätt fri. Mm. Fri. Ja. Men alltså, kan du göra det där även när du är tillsammans med många andra? Eller måste man ha ensam tid för att liksom komma ihåg det? Eller är det både och som behövs? Eller? Ja, alltså, nej, det kan, man kan göra det när som helst, kan man säga. Jag gör det ibland när jag... Ja, nej, jag vet inte om jag ska säga det, men jag gör det ibland när jag, liksom, när jag på något sätt tappar intresset för det som man tjafsar om just för närvarande. Sådär. Då sätter du igång i det. Då vänder jag mig, liksom, då vänder jag min liksom invärtes blick liksom någon annanstans och så. Och för att det inte är nödvändigt att jag liksom deltar i det här. Nu blir man ju nyfiken. Ja, märker omgivningen av det här? Nej. Det gör utan det är någonting som sker inför dolda mellan dig och Herren. Och det är inte meningen för att, liksom att göra dem generade eller göra dem, få dem skämmas för att de har pratat om eller sådär. Utan det är bara det att jag får inte göra vissa saker ibland. Alltså, jag får inte dras in i vissa ting. Sådär. Det, och det, då vakar jag ibland över liksom det då. Och när det lyckas att vara vaksam där så betyder det att jag vänder mig liksom lite mer mot honom då. Mm. Och för att liksom känna efter vad det han har på sitt hjärta. Så att jag inte liksom tar in det här för mycket, för då blir det blir inte bra. Mm. Ibland så jag har ju liksom haft väldigt mycket sånt där som har varit dåligt i mitt liv liksom, av att vara kritisk eller alltså snabb att liksom se brister eller sådana där saker. Vadå, du har haft det i dig? Och jag fick liksom bryta med det något liksom våldsamt en period för att jag skulle sluta upp med och liksom hålla på och tänka sådana tankar eller tala sådana ord. Liksom. Man kan göra sig intressant liksom, eller kul med att man är liksom frän så där, och det kunde jag och tyvärr. Så jag måste liksom lära om. Och det gjorde du väldigt medvetet då? Och det gjorde jag. Mm. Och jag hejdade mina tankar och jag hejdade mina ord och jag gjorde allt med sådär. Mm. Och jag bekände liksom att min synd liksom genom att avbryta sådana här saker när de pågick då. Mm. Visst, så man lära sig ett nytt språk eller ett nytt sätt att tänka. Och jag kände att det här går inte att förena med att jag liksom...
att jag ska tjäna Gud och att jag älskar honom och vill hans vilja och sådär. Så det här går inte. Det, är liksom, det tillhör det gamla livets liksom, mönster. Mm. Så jag måste bort ifrån det. Mm. Då, så att när jag hamnar i lägen där jag känner att nu kan jag glida in i det här för mycket. Va, liksom, så lämnar jag liksom, på något sätt platsen. Jag slutar uppmärksamma det. Jag vänder mig liksom bort. Mm. Det låter nödvändigt för var och en av oss. Men jag tänker du pratade om en krycka. Att du hade saltarsalmerna också som lite krycka. Att tacka Gud liksom är på sätt och vis för hans välgärningar är ju en slags krycka. Därför att du kan hitta hur många välgärningar som helst när du väl börjar titta. Som han har gjort emot dig. I det som är det förflutna om du letar efter de välgärningarna. Alltså. De flesta letar efter brister och svårigheter och sånt som retar gallfeber på dem. Och odlar det liksom att minnas det. Men du ska komma ihåg hans välgärningar. Så därför när du tittar tillbaka då får du hjälp till tacksamhet. Och då är tacksamheten motiverad av att det här har han gjort mot dig och det har han gjort mot dig och det har han gjort mot dig. Och så där. Och du blir så tacksam så det liksom till slut liksom nästan bara spricker. Och då kan man börja praktisera och säga tack eller tänka tack. Och sen när det har gått därifrån så går du ifrån det här med att det är bara, du är bara tacksam mot honom för det han gör. Så är du tacksam mot honom för det han är. För det han är. Det här, ja. Mm. Det är liksom... Då är din situation outsinlig. Alltså. Min situation är outsinlig. Ja. Det var annorlunda uttryck. Behöver inte tänka så här. Tänk när det tar slut då med tacksägelseämnen. Därför att du tackar för vad du har sett att han gör. Du har inte sett vad han gör. Men du har sett en del av det han gör. Och till slut så tar det slut och vet inte vad du ska tacka för längre. Du har tagit alltihopa. Men han är outsinlig. Därför blir det hela tacksägelse, liksom livet det här. Det blir outsinligt. Och då märker man så här att i förhållande till Gud så har vi ju inte bara... Att vi använder saker som vi får genom förståndet. Utan vi går över i det som vi inte förstår. Och därför så kommer bönen att liksom också svänga ifrån det som är bett med förståndet till det som är bett i anden. Mm. Och då kan du börja prisa och tacka Gud i tungor. Det är då tungotalet kommer in för att det blir så obegränsat också när orden inte räcker till. Nej. Men att tacka... Det där var verkligen en nyckel också, för det är ju väldigt mycket tacksägelseämnen. Du har gjort det här och du... Ja, och det är ju också i Bibeln när de tackade, du tog oss igenom. Det är igenom. Så otroligt härligt att jag tackar för det. Så jag vill inte liksom att det uppfattas som att jag säger att vi inte ska tacka för de här sakerna som vi kan se med förståndet. Men därför det är så underbart alltså att ägna det uppmärksamhet. Mm. En sån irritationsmoment för djävulen att du tittar åt fel håll alltså, ur hans synpunkt. Istället för att titta på allt jämmer och elände liksom, som man har åstadkommit på olika sätt i ditt liv så tittar du på Guds välgärningar och godhet mot dig. Reta gallfeber på honom. Ja, alltså han tappar makten, han tappar kontrollen över ditt liv. Ja, så länge som du bryr dig om hans gärningar mer än Guds gärningar så är det han som styr dig i livet och dribblar med dig hit och dit. Ja. Men det är underbart att få tacka för allting som han har gjort och som han gör, men för den han är så blir det också det här outsinliga då. Alltså för att han är kärleken och för hans godhet och hans barm, för hela hans natur helt enkelt då. Ja, det är ju så. Där kommer man in på begrepp som man liksom är så ofantligt mycket mer innehållsrika än man kan ana. Och då är det så småningom så liksom ger man upp liksom försöka liksom att tömma liksom de här på och man går över det liksom att prisa Gud i tungor eller sjunga till hans ära så där i tungor det blir en outsinlig liksom historia som
som gör dig helt fri från det här som har varit med det här omständigheternas makt och djävulens gärningar och allt det här. De tappar greppet om det. Jag har på att tappa greppet om tiden här för att man känner som frihet, som jag tänkte att det här programmet kan få vara hur långt som helst. Men vi måste faktiskt avsluta nu, men då finns det ju hopp för att vi får fortsätta med nästa program och prata mer om Guds godhet och att lova honom och tacka honom för både det han gör och för den han är. Tack pastor Gunnar. Tack ska ni ha för att ni har varit med oss idag. Hoppas det här inspirerar dig att börja lovprisa och tacka honom för hans godhet och hans trofasthet och allt annat också som våran fader är. Tack ska ni ha. Vi ses igen nästa vecka. Ha det så gott.